Nej. Jo. Alltså. Och snart och slicka en av det. Kolla, han har den där emellan. Han kommer. Han gör fan det. Alltså helt seriöst. Fy fan vad vidrigt. Åh fy fan. Åh fy fan. Titta den hakan. Ja, men det var det inget. Fy fan vad vidrigt. Alltså jag trodde fan det var skämt. Han gjorde fan det. Kom igen. Alltså du är vilken dum.